Nu ska vi få gå i knivskola, för det är inte alltid lätt att veta hur mycket pengar som är vettigt att lägga på en kniv. Det kan ju kosta allt från bara några hundralappar till flera tusenlappar. Ja, precis. Och hur många knivar behöver man? Och ja, det finns många frågor. För att få reda på allt det här så har vi bjudit hit Pigge Hall. God morgon, välkommen hit. Hej. Knivexpert, berätta hur blev det så? hur blev det så? Man halkar väl in på saker och så, men jag har hållit på att jobba med knivar i över 10 år nu i alla fall. Och fokus på japanska knivar, men knivar generellt kan man väl säga. Men just japanska brinner jag lite för extra för. Ja, du är väl en av de få icke-japaner som är, heter det knivmästare? Nej, absolut inte knivmästare. Nej, jag fick ett diplom för länge sedan i Japan på slipning på sten. Då. Så att det är väl en form av erkännande. Och det var då som andra västerlänning att få det här diplomet. Jag vet inte om någon har fått efter det, men... Okej, då är du rätt person på rätt plats just nu när du ska berätta för oss om knivar. Mm. Den enkla frågan då, varför är det viktigt att ha en bra kniv? Oj, det är roligt att jobba med bra redskap generellt sett. Men en bra kniv är ju, påverkar ju till och med slutresultatet i köket. Om vi skär med en slö kniv, till exempel en köttbit och steker den, så kommer den att tappa mer köttsaft vid stekning, för man har sargat fibrer. Mm. Kan man ha ett rent snitt i produkten så kommer den att behålla köttsaften, och det är väl bättre att ha köttsaften i köttbiten. Så det är inte bara snyggheten att man får ett snyggt snitt i en tomat, utan att det påverkar? Nej, också. Det påverkar faktiskt resultatet efteråt, också, om man sargar råvaran eller inte. Mm. Du har tagit med dig massa fina knivar här. Berätta, vad är det som skiljer egentligen? Jag känner igen en, den har jag hemma nämligen. Ja. Den kostade bara några hundralappar, jag köpte den i livsmedelsbutiken, men den har levererat. De flesta knivar levererar ju alltid direkt när man får dem, och de är helt nya, så är de ju väldigt bra, nästan alla knivar. Det skiljer lite skärpa på dem såklart. Det som är den stora skillnaden är på hur länge kniven kan hålla skärpa. Mm. Och det är liksom det man betalar för i takt med att man ökar sin budget. Då, att den håller skärpan bra eller bättre ju högre upp man kommer i budgetsegmentet. Och sen så ska det där gärna sitta ihop med enkel återslipning. Och det där är lite motsägelsefullt, för att enkel återslipning går inte riktigt hand i hand med hårt material. Men om man smider på korrekt sätt så kan man även göra en hård kniv som håller skärpan länge, som är enkel att slipa. Mm. Men då kräver det att man har lite teknik då i smidet. Mm. Ska vi börja? Du börjar i din ände, Jenny, med din kniv. Men sen så, vad är det för knivar, och som sagt, vad kostar en kniv som är rimligt bra? Ja, det börjar ju på hundralappar, precis som du sa. Så börjar det på hundralappar, och då är vi någonstans i den europeiska knivproducenten eller enkelstålsknivar, enkla knivar. Och de gör sig ett stål. De knivarna gör sig ett stål och är lite mjukare. Håller inte skärpan så länge. Vi är inte så bra helt enkelt, säger du. Vi börjar där, europeiska. Vi är inte lika bra som... Alltså, vi har inte samma kultur och samma behov av det här vansinnigt vassa snittet. Så att det är väl lite kulturskillnad här. Liksom. I Japan till exempel så skär man och serverar man ofta framför gäst, och då kan man inte stå där och såga, utan då behöver man det fantastiskt fina bladet. Då. Mm. Och då kan man tänka sig att det kanske också så här, beroende på vad vi äter, att man vill tranchera till exempel mer i Asien. Men det gäller ju även grönsaker, vad jag förstår. Att de håller sig bättre om man får en ren skäryta? Ja, i och med att du sargar fibrerna, om du sliter sönder eller du skär med någonting som är trubbigt, så kommer ju då de fibrerna vara mer blottade och oxidera. Isbergssallad i ett kylskåp till exempel blir brunt på ytan snabbare än om du har haft ett vasst snitt. Då. Så tillbaka då till de olika knivarna. För hur mycket i pris måste jag gå upp för att få liksom den optimala enligt dig kniven? Enligt mig så ligger de absolut bästa knivarna någonstans i prisspannet 2000 till kanske 3000. Oj, det var dyrt. Ja, men ta det i liksom, förhållande till hur ofta du använder det här redskapet. Du använder det varje dag. Även de som inte ens tycker om att laga mat använder kniven nästan varje dag. Mm. Och en kniv då som man kanske inte behöver slipa så ofta, det är en investering som jag personligen tycker är en värd investering. Man kan inte alltså jämföra med att köpa en bil. Jag menar, om jag köper en lågbudgetbil så tar den mig ju faktiskt till samma plats, förhoppningsvis i alla fall, som en lyxbil. Ja. Det är nästa samma sak. Nästa samma sak. Köpa bil, köpa kniv. Nej, men det funkar liksom. Absolut. Alltså den här kniven eller de här knivarna kommer att skära och göra ett bra jobb när de är vassa. Sen tappar de skärpan väldigt lätt eller väldigt snabbt, och då måste de slipas, och det kanske inte alla gör, så då står de där med en slökniv hemma.
Men du var inne på europeiska knivar kontra asiatiska. Är de uppbyggda på annat sätt också? Ja, det är de definitivt. I Europa har vi en produktion av enkelstålsknivar. Det är ett material. I och med att det är ett material så blir det väldigt svårt att slipa om det är för hårt. Därför håller man tillbaka härdningen. I Japan till exempel så smider man knivar i fler lager. Det enklaste lagersmidet är tre lager. Mm. Det vill säga man har ett hårt stål i mitten omgärdat av ett mjukt som ett korv med bröd eller taco utav stål. Mm. Och där fanns det väl någon illustration på det. Och det, så det är andra. Så är det den korv med bröd? Ja, precis. Utav stål. Den andra till vänster, ja. Den med vit. Okay. Kant, ja. Det som händer nu är att kärnan är väldigt tunn. Och den stärks upp av det här lagret då, som gör att den blir styv igen. För man kan inte ha en flamsig kockkniv. I och med att den är tunn kan vi kosta på oss en hårdare härdning som gör att den håller skärpa längre. Mm. Okay. Hela kniven är dessutom tunnare än de här kompisarna. Och i geometri kommer det skära bättre än ett kilande blad som är tjockt. Mm. Sen kan man, ja. Men hur vet jag att kniven är tillräckligt vass? Du skulle... Ja, vi kan ju testa kan här lite. Ja, vi kan ju testa gärna. Lite på en tidning. Absolut, inte... absolut. Vi kan väl skära i både en tidning och en tomat. Sådär. Ja, för tomat är ju omöjligt med en kniv som inte är vass. Ja, precis. Vi börjar med, eller ska vi börja med tidningen? Börja med tidningen nu då. Så är vi här då. Ja. Mm. Ja. Jag kan hålla en så kan vi se. Ja, ja, okay. Man gör så här så får vi se. För det var ett väck där i pappret. Ja. Oj, ja. Just det. Det är vasst. Ja, det är vasst, ja. Då får man akta sig också. Ja, fast man behöver inte så mycket kraft när man har ett vasst redskap. Det är ju liksom kraften som man applicerar för att kompensera en slö produkt som gör att man kanske slinter och skär sig. Är det här en värsting eller? Den ser ju värsting ut. Ja, ser man om det är värsting eller... Ja, oj jäklar. Vilken skillnad. Du känner den här inte, jag behöver inte ens trycka för att det är inte det här utan det är bara... Du kan testa en annan sak om du gör så här. Och så kan du testa att göra på det här sättet. Aha, ja. Så kan du säga, ja, jag behöver inte ens hålla emot. Oj. För man kan ju förstå, annars Pigge, att en del kanske har en rädsla för jättevassa knivar om man har skurit sig som liten till exempel. Mm. Men där är ju egentligen de slöa som är farligast. Man säger att man inte skär sig på en vass kniv och det är ju en sanning med modifikation. Det har ju att göra med att är det slött så tar du i. Mm. Och tar du i och slinter så är inte kniven så slös att du inte gör illa utan du sargar det ganska ordentligt. Mm. Är det vasst så behöver du inte den kraften. Man sticker ju och skär sig hela tiden om man håller på med knivar. Men kanske inte så farligt plus att det går att tejpa ihop helt bättre om det är ett vasst snitt. Mm. Det är mycket utsmycknad också, utsmyckade knivar du har. En del är ju väldigt rena, en del har ju ett mönster på sig också. Spelar det någon roll eller är det bara utsmyckning? Alltså det är ju en finish som smederna väljer att applicera på kniven när kniven är smidd. Men vägen dit bygger ju på att man har byggt upp kniven i många lager. Mm. Och det i sig har en funktion. För att ju fler lager vi kan applicera över kärnstålet som är hårt och komprimera det, ju tunnare kärnstål får vi. Ett tunnare stål är lättare att slipa. Ett tunnare stål kan vi härda hårdare utan att det blir på bekostnad av slipning. Mm. Så att det är ju utsmyckningen efteråt, men det går inte att utsmycka en sån här kniv om den inte hade varit smittad. Så du ser inte om det är en bra kniv egentligen? Den kan det kan vara lite knivigt då för att bli. Det är väl priset man får gå på där. Ja. Men du, Pigge, jag är ganska nyinflyttad. Har du inte hunnit bygga upp mitt knivstall än? Nej. Utan jag är fortfarande inne på den här som jag köpte i matbutiken. Vilka knivar är värt att investera i? Vilka behöver jag i ett kök, tycker du? Du menar modellmässigt? Mm. Ja. Ja. Jag tycker man ska lägga det mesta kruten på någon form av kockkniv. En sån här till exempel. Alltså klassisk kockkniv någonstans 20 cm. Mm. Med höjd i bladet så att man kan hacka. Med den då. Just, och så man inte slinter heller va? För att du håller ju bra i den här kniven. Och sen behöver man ju kanske inte ha en som det här Damaskus-smidd-kniv, även om det är liksom där toppskiktet ligger tycker jag. Och sen behöver du komplettera det med kanske en liten kniv då, så att du har de här två knivarna. De är det som jag säger, det här är det man behöver. Då klarar jag mig. Ja, sen finns det mycket roligt att köpa till. Mm. För du skär kött, fisk, vad det nu kan vara med den stora, och skalar och gör andra saker. Kniven gör aldrig någon skillnad på kött, fingrar, fisk eller grönsaker. Så att den kommer att skära. Men rent praktiskt, med tunnare knivblad mot ett... Ja, den här blir ju mer liksom... det blir väldigt svårt att jobba med på brädan för att handen kommer att vara i vägen. Så det är ju då mer precisionsuppdrag eller skalningar, man garnerar och så vidare, då behöver man små knivar. Mm. Men en sågtandad är ju toppen för bröd framförallt. Ja, absolut. En brödkniv är ju någonting som de flesta i Sverige behöver. Behöver, liksom. Ja, precis. Mm.
Hur ska man förvara? Du satte fast en kniv på det här magnetblocket där. Ja, det där är en såbakniv som jag häftade fast på ett magnetiskt blad, eller ett magnetiskt block. Mm. Och det där är ju det som vi ser är det optimala sättet att förvara en kniv. Någon typ av antingen block som man kan ha i köpet och hänga liksom knivarna. Får man ta, är den, ja, den sitter hårt, så det är inte så att den ramlar ner. Nej, den där ramlar inte ner på banan. Varför ser den ut så där? Varför speciellt? Det där var en specialkniv som man har för att göra soba, alltså nudlar. Aha, okay. Ja, så jag tog med för att vara ett grafiskt vacker. Så. Men så finns det även sådana blad, alltså, eller blocklister, förlåt, som man kan sätta upp på väggen. Så att jag har ett sånt som står där man stoppar ner ett kniv, vad kallar man det? Ställblock? Ja, block. Ja, stående, ja. Men ingen magnet. Utan nej, utan det är ju som liksom slider som ja, du exakt. För ner kniven i. Och det funkar ju alldeles utmärkt då, det också. Men tänk då på när du stoppar i och ur kniven. Just det. Att inte liksom skära så mycket i träslidan. Men det är inte bättre att vända den upp och ner egentligen? Jo, men då börjar det bli farligt alltså, om det har ett blad uppåt. Men det är det optimala, absolut. Men läskigt. Och jag vet, jag hyrde en lägenhet någon gång uppe i fjällen. Och då låg knivarna i där besticken låg. Det var inte jättebra. När man liksom snabbt ska gräva och då är det ganska vasst. Ja, det är farligt. Alltså, det ska man, och plus att kniven mår inte bra av att ligga och slamra bland andra stålredskap. Fast det måste ju vara det mest vanliga förvaringssättet i landet. Men det är också det som sliter mest skärpa från sätt att använda kniven sen. Nu pratar vi inte någonting om att slipa knivarna, därför att du kommer tillbaka nästa vecka. Ja. Men det är inte alla knivar heller, om vi nu pratar på kvaliteten, som man faktiskt kan slipa. Det är ju skillnad. Man kan slipa allting, skulle jag säga, med mer eller mindre gott resultat. Mm-hmm. Och så finns det en massa olika slipredskap, och då ska vi väl gå igenom nästa just vecka. Det. Och hur man vet när det är dags att slipa sin kniv. Ja. Det är därför du kommer tillbaka till det. Ja, det är när man inte kan skära tidningen så här. Ja. Mycket bra. Stort tack för att du kom hit. Tack snälla. Nyttigt. Tack.